26 räls. Haha, lura. Det blir en stack snart. Men nu fick jag en på här stället. Så vi tar här. En kista. Okej. Okay. Bröd och lite järn och lite pumpafrön. Alltså det är ju sanslöst. Nej. Att hitta någonting bra här, det är nog lika lönlöst som annat. Ja. Jag kan säga grus. Så. Och vi hade 58, då kan vi ta så vi har en stack. Vi har en plats för lite iron också. Så. Kol hade vi precis fått upp för. Så kan vi öka på lite. Nu börjar vi fullt där snart. Till guld. Här har vi en jobbig lava igen. Så. Med en slag för nu. Massa kol! Jag tror att jag har fullt upp min kolmängd, tror jag. Yes! Finns det annat som inte är vettigt att ha? Där ska vi kunna slå. Faktiskt. Så! Titta bort.
har full stack på dem också. Ja, massa vatten. Simma, simma, simma. Okej, den här var ju inte så kul. Smacka till mig själv. Så. Åh! Det var en creeper tydligen. Surprise, surprise, surprise. So. Hoppsan, hoppsan! Kan det vara en spane till kanske? Skulle inte förvåna mig. Det här var ingen i alla fall. Var kommer de ifrån? Chillar tillbaks. Spinnar jag loop. Okej.
En diamant! Yes! Så kan vi byta spindelöga mot diamant. Lätt gjort. Kan byta en... Så! Helt enkelt. Vi ger upp denna gång. Så, kämpa den du. Yes, vi ska ut. Åh! Vad byter vi den mot? Där kommer nog mer bara för det. Nej. Ja, vad byter vi den mot? Kullersten, jord kanske. Så. Yes, vi vill ut härifrån, men vi kommer inte ta den där. För det känns som att det kommer få en massa grus på oss. Kanske kan hitta någonting här. Ja, jag är uppe. Fick vi med oss lite här. Thomas Magde, en diamant. Mycket staket och räls. Kol igen, guld, järn. Ja, det var ingen jättehit. 52 lapis. Så att, ja. Vårt sökande efter nametag fortsätter. Men tack för att ni var med i det här avsnittet. Vi syns nästa gång.